am your father. Hej. Tänkte testa en sak. Göra en Darth Vader-röst med hjälp av en burk. Chupa chups. Godisklubbor om ni inte vet vad det är. Helt tom. He had the power of the dark side. Darth Vader never say no! I was whipped the day I said no! Nu vet ni vad som behövs. Och lite mörk kraft också.